1247, förenkla så har vi A där. En genom A, ett genom A, tre genom A. Så har vi A som är gemensam nämnare. Så har vi fyra genom A. B har vi tre fjärdedelar. Och därmed 1 genom 4x. Så vår gemensam är 4x minsta. Det vill säga, jag måste förlänga den med x, den med x. Så har jag 3x. Och därmed 1 genom 4x. Så vi säger c. 2 genom x och därmed 1 genom 2x. Och ser ni redan där att vi måste ha 2x. Det vill säga jag måste förlänga den här med 2. Med 2. Så 4 och därmed 1. Genom 2x har jag 5 genom 2x. Det är d. Så här har vi 5 genom 3a. Och därmed 1 genom 2a. Så har vi, det är 6a. Det vill säga vi förlänger den här med 2. Förlänger den här med 3. Den med 3. Så har vi 10. Och därmed 3. Genom 6a. Så har vi 13 genom 6. Oh.